Hej allesammans och varmt välkomna till en ny vlogg. Jag befinner mig at my parents house just nu och hela den här helgen, det blev ganska spontant. Mamma och pappa landade på Arlanda, de har varit i Spanien i vår lägenhet. Och så landade de på Arlanda igår, vilket är ja men, nära mig. Och så frågade de väl bara om jag ville hänga med hem. Och jag hade typ inga riktiga planer den här helgen. Och jag kände för en lugnare helg. Så att jag bestämde mig för att följa med dem helt enkelt. Det är liksom lite svårare att ha en lugn helg i Stockholm kan jag tycka. Det händer liksom alltid någonting där. Så det här blev superbra. Och nu är det en fredag. Klockan är 12:33. Och jag sitter mest bara och väntar nu på min mat. För att jag ska spela in en mukbang idag. Så jag har beställt sushi via Foodora. Jag har aldrig beställt via Foodora här i Gävle. Så att I hope it works. Och jag hade inte planerat först att filma mer efter den mukbangen. Men jag känner why not. Vi kör en liten helgvlogg från Gävle. Det brukar ni gilla. Det kommer bli supermysigt. Och det bestämdes faktiskt precis att min bror och Jennifer och Aston också kommer idag. De fick nys om att jag var här. Så att de bestämde sig för att också komma. Nej, vi hade tänkt att vi skulle åka och hälsa på dem imorgon först. Men nu blev det så att de kommer hit istället. Och så sover de över och så. Det blir väl svinbra. Dock hade vi redan hunnit boka bio ikväll. Jag, mamma och pappa. Men ja, de kommer komma hit runt 4 någon gång. Och sen så käkar vi liksom en middag tillsammans. Och sen så går jag, mamma och pappa på bio. Och sen så har vi hela morgondagen att umgås. Det blir så bra så. Jag hade faktiskt inte trott att jag skulle hinna träffa Jennifer innan hon ska föda. Men nu får jag göra det. Det är så sjukt att jag ska bli faster till en till snart. Till en flicka. Ser ni förresten, jag brukar ju sällan ha färg på mina läppar. Men nu har jag köpt några så här lipstains som om jag ska hålla hela dagen. Och det här är ett av dem. Jag tycker ju att det är lite väl mycket färg. Men jag antar att det kommer liksom fejda lite under dagen. Men jag gillar ändå tanken av att inte behöva reapply flera gånger. Det är typ därför jag inte orkar bother med alltså läppprodukter. Och läpphennor och läppglans och sådär. Jag fattar inte hur folk orkar. Jag brukar liksom köra läppbalsam, punkt. Men vi får se hur det här håller sig. Det blir ju ett bra test nu då när jag ska spela in en mukbang. Så där, då var mukbangen inspelad. Klockan är 3:10. Så nu ska jag sätta mig direkt och börja klippa den här videon så mycket jag hinner innan faluborna kommer. Och så här ser läppen ut nu, by the way. Efter lunchen och mukbangen. Nu har jag alltså inte bättrat på någonting. Jag tänkte bara lägga på lite genomskinligt läppbalsam. Men kolla. Ni kanske vill att jag visar själva lipstainet också, eller? This is the one. Från Clarins. Där har pappa suttit nu senaste kvarten och visat sin For You-page på. Det är ju inte ens TikTok, det är Instagram Reels. Sånt här tycker pappa är kul. Det där är ju hemskt. Men det är ju inte alls det. Nej, det här kan vi inte. Nej, det här kan ju aldrig gå bra. Nej, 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 nej. Nej. Aston sover, men nu är det bio. Dags. Vi ska alltså se den här A Man Called Otto. Otto. Spännande. Well, this is my look. Häng med. Vad är det för förväntningar? Kommer höga. Men barnen är långt. Här är mina snacks. Jag har en mellan popcorn. Sen har jag en Bubbs surskalle. Jag vill egentligen ha dem här i Coca-Cola, men de fanns inte. Och sen har jag mens, så att jag var tvungen att köpa lite choklad också. Den är tung. Oh. Ska vi ha sanastan? Skinka. Smör. Vad vill du ha med då? Ska vi ha lite tomat? Oj. Gurka.
Vad kul det är att plocka fram frukost. Vill du ha något? Ska vi stänga? Kaviar. Sorry. Kolla, här är våran kompis från igår. Tom Hanks. Den var ju så sjukt bra, filmen. Visst tyckte du också det, mamma? Ja, det var. Den var ju väldigt känslosam. Pappa fällde någon tår, va? Eller? Vi är så sitta kvar i biosalongen för pappa var så rörd. Men absolut sevärd. Jag är sjukt imponerad av han Tom Hanks. Ångrar lite nu efterhand att det inte gick på den här världspremiären som jag blev bjuden på. Eller smygpremiären vad det var. När han var på plats i Stockholm. Men då får inte tala om hon som spelar grannen. Hon är mexikanska skådespelerskan. Alltså hon var 10 av 10. Sjukt grym. Hon gjorde ju typ hela filmen. Nu är förvånad att man inte har sett henne i andra grejer. Men nu blir det frukost. Det här är den enda filen faktiskt. Alltså alla ni som äter fil, Bollnäs fil is the shit. Det snöar på bra här nu alltså. Nu sitter vi alltså i bilen och är på väg in till stan. Jag vet inte riktigt vad vi ska hitta på. Vi ska väl göra Gävle City helt enkelt. Kanske luncha där eller något. Vad är klockan? 11:30. 11:30 är klockan. Vi kanske går i någon butik. Kanske köper någon leksak till gatan. Ja, jag är med. Var den här för stor istället eller? Nej, en som inte älskar att shoppa. Alltså de shoppar en brandbil second hand. Nu har till och med jag fått lite shopping gjort. Pappa bjöd mig på en jättefin stickad tröja. Jag kan visa när jag kom hem. Men alltså det här slasket. Nu är det i alla fall lunchdags. Så vi ska noppas. Ganska nytt ställe som öppnar här i Gävle. Ja, okej. Spännande. Efter en materialare som heter Noppa. Som var väldigt omtyckt. Alltså hockey. Ja. Jag har tagit en Fallenbergare. Nice. Klockan närmar sig 4. Och jag sa det att nu kommer inte jag gå ut någon mer idag i det här vädret. Vi sitter här några nu och dricker kaffe. Några är och näpar. Pappa gick och fick några ryck och gick och ställde sig på löpandet. Men jag tänkte visa tröjan som jag fick med mig. Det här är... ja, men den bästa butiken i Gävle för damer skulle jag säga. Väldigt mycket bra och fina märken. Ja, den var från Tiger. Det märkte inte ens jag. En stickad tröja från Tiger of Sweden. Men alltså kolla på den. Den var så himla skön. Så det var den. Jag är sjukt nöjd med den här. Och sen har vi också hunnit handla. Man ska gå till ikväll. Jag tänker att vi kör lite... Plock. Vad heter det? Tanken på ja. Jobbmiddel. Ja. Då var det ju kommentar som var ute med. Nej, och det är, går i strömmen så det är AC. Ja. Och då måste man alltid ha på 600 och sen så mäter man. Har ni någonsin sett en sån här intensiv diskussion om hur man använder en radiobil? Ja, nu har vi fått den att blinka. Så nu är vi på G, vi börjar närma oss. Det krävs en viss service, men som sagt, man har varit inne i pitstop, så nu är det här ready to rumble. Då har vi fått liv, Jan! Låta.
Nu är det hockey här hemma igen. Och här förbereds det lite skärk. Vi ska lägga upp massa ostar och grejer här. Och sen här, vi ska göra råraka också. Och nu har jag även skärt upp lite saltgurkor. Och så ska vi ha en klick med smetana och honung här i mitten. Det är så gott. Säg att ni är Brynäs fans utan att säga att ni är Brynäs fans. Vi har alltså möblerat om hela hemmet för att kunna äta framför den här matchen. Kolla in det här. Jag håller med Aston. Alltså allt man älskar. Åh, nej, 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 loppet! Bra! Åh, Gud, Lindbäck, du är en stjärna. Hjälp fan, är det för Guds skull? Herregud. Jesus. Mamma, du har on tape nu hur du ser ut under en match. Ta bort. Så här. Det var reprisen här, Slay. Den brukar bli lika resultat. Oftast. Herregud. Så brukar det bli, ja. Nu har vi alltså hyrt där kräftorna sjunger. Eller köpte du den? Nej, jag hyrde. 48 timmar så innan vi ser den 4-5 gånger. Ja. Kör då. Kör. Jag har inte läst boken, men... Okej, Faluborna har alltså åkt hem nu och jag och mamma och pappa har tagit oss till gymmet och ska dra av ett litet pass innan vi ska iväg på ett litet släktkalas med Kristina på ett år. Jag kommer bara gå dock, tror jag, för jag är fortfarande lite hosta och sådär. Men kanske gå lite och göra några övningar så att jag inte får en chock sen när jag börjar med min PT igen. Men vi kör! Okej, det gick lite snabbt där på slutet. Vi sa ju hej då till Aston och alla i morse. Och sen så paddlade vi oss till gymmet. Körde ett litet pass. Och sen så var det bara hem och duscha. Och åka till det här lilla släktfikat. Och sen så gick mitt tåg tillbaka till Stockholm. Och här är vi nu hemma i min älskade lägenhet. Jag är så blessad att jag har två hem. Eller jag har tre hem, men det är i Spanien. Som jag trivs så bra i. Det är verkligen en lyx. Och att jag har den möjligheten att jag kan åka emellan och byta miljö. Och det är bra för min själ och mitt psyke, tror jag. Ja, jag ångrar inte en sekund att jag åkte till Gävle i helgen och spenderade hela helgen med familjen. Jag älskar dem så mycket och jag älskar att hänga med dem så mycket. Det är... hade nästan kunnat börja gråta. Period check. Det blir sån urladdning alltid när man kommer hem också. Det här är inte normalt. Det är verkligen happy tears, alltså. Jag älskar dem så mycket och det är liksom... Jag saknar dem ju hela tiden när jag... inte... är med dem och är nära dem, liksom. Jag blir typ stressad ibland att livet går för fort. Och att alla blir äldre och... Nej, gud, jag vet inte. Ibland känns det bara som att... Jag saknade när vi alla bodde. När jag och William bodde hemma och... Man bara, jag vill vara ett barn igen. Är det jag försöker säga? Nej, det här var inte meningen. Alltså, herregud.
Jag vet inte vad som hände. Jag mår jättebra. Så där är verkligen bara hormoner. Wow. Förvånad och impad av mig själv faktiskt. Att jag kunde vara så här skör om kan. Känns som att jag behöver checka ut för ett tag. Jag ska packa upp nu och laga middag. Kolla på någonting bra på tv. Och bara ta det lugnt. Det ska jag göra. Kanske hinner få upp den här vloggen redan ikväll. Det får jag nog fan. Jag redigerade ganska mycket på tåget. Vi säger så. Förlåt för det här. Okej, puss.